byggnaden skulle vara full av vetgiriga barn. Jag står här på Hoppets Stjärnas skola i slumområdet Tai Tai, ett område som är totalt byggt på sopor. När byggarbetarna skulle lägga grunden så upptäckte man att det var flera meter utav sopor. Det var plastpåsar och allt du kan tänka dig som finns på en soptipp. Så där gick alla pengar. De pengar som skulle användas till dörrarna, till fönstren, till att göra klart den här skolan. Därför behöver vi din hjälp. Och jag vet att tillsammans så kan vi färdigställa den här skolbyggnaden och se till att alla elever här på Hoppets Stjärna skola kan fullfölja sin grundutbildning och sin grundskola. Att de i sin tur är ett föredöme för de andra eleverna som kommer.